Med Adax Wi-Fi-appen är det lätt att ställa in temperaturen på dina Adax-produkter hemma och i fritidshuset, oberoende av var du är. Det är lätt att lägga till en radiator genom att bekräfta ditt nätverk i appen. Startbilden ger dig full översikt och gör det lätt att styra uppvärmningen i alla dina bostäder. Glömde du att sänka värmen när du lämnade fritidshuset? Inga problem. Ändra temperaturen manuellt eller aktivera frånvaroläget i appen. För varje enskilt rum får du en detaljerad översikt över dina produkter och din förbrukning. Du kan också skapa veckoscheman. Aktivera barnsäkringen om du vill undvika manuell temperaturinställning på radiatorns manöverpanel. Skapa enkla och översiktliga veckoscheman som följer dina rutiner och sänker temperaturen i perioder när du sover eller inte är hemma. Då sparar du inte bara på strömmen utan också på miljön. Få översikt över hur stor del av din energiförbrukning som går åt till uppvärmning. Du kan enkelt se energiförbrukningen i ett enskilt rum och totalt för hela hemmet. Adax Wi-Fi har nu också stöd för styrning av Wi-Fi-radiatorer via Google Home. Du kan alltså röststyra dina radiatorer. Google, ställ in temperaturen i vardagsrummet på 22 grader. Skapa en enkel och säker uppvärmning av framtidens hem med Adax Wi-Fi. Adax. Norsk design sedan 1948.